Du, en katt vill jag. Jag tar den där. Men ta den där. Du gillar inte bollar, men det här var roligt. Åh, du är duktig som hjälper Matte snurra ihop. Vad har du fått? Ska vi ta den? Ska jag ta den från dig? Jasså? Vem ser du? Va? Men William, vad är du för djur egentligen? Det låter som en tvåtaktsmoppe. Eller en gräsklippare. Nu är en rolig tjej du.